Du kommer börja i en bredknäd barnet. Så det innebär att stortårna möts. Knäna i mattans bredd. Och du kommer sträcka ut armarna framför dig. Och jag pratar lite nu först innan jag lägger ner huvudet så att du kan höra vad jag säger. Pannan kommer vara i golvet. Armbågarna kommer vara i golvet. Och handflatorna kommer att mötas ovanför huvudet. Så det kommer se ut på det här viset. Pressa handflatorna in mot varandra. Och du kan korrigera avståndet med dina armbågar och verkligen sjunka igenom och ner så att du känner att du får en öppning längs med både framsidan utav bröstkorgen och runt hela skuldergörden. Kommer sen upp, landar på alla fyra med tårna i golvet, händerna snett framför axlarna. På en inandning lyfter du höger arm upp mot taket och på en utandning så trär du den nål och tråd in och igenom. Dynamiskt, inandning öppnar och roterar och på utandning trär armen nära baksidan av vänster handled över till sidan. Landa tillbaks in i mitten, byter direkt till vänster sida, inandning, lyfter vänster arm upp mot taket och trär in och under. Från nål och tråd, händerna i golvet, lyfter dig uppåt bakåt och in i hunden. Och är det din första hund för dagen, ta lite tid på dig att trampa igenom. Aktivera händerna och pressa golvet iväg ifrån dig. Nästa inandning lyfter höger ben uppåt bakåt och in i en trebent hund. Lyfter fram höger foten mellan händerna. Landar vänster knä i golvet. Alternerar mellan att skjuta fram och dra bak. Stanna kvar i det främsta läget. Cirklar armarna. Nära kroppen och verkligen öppnar framsidan. Både över bröstet och framsida axlar. Håll sen kvar i ett läge där du tar tag om dina armbågar. Jobbar armbågarna bakåt i rummet. Revbenen in i kroppen och svanskotan ner. Så delvis öppnar du framsidan av din vänstra höft. Men också en liten känsla av en mini bakåtböj i bröstryggen. Händerna kommer ner i golvet. Och ifrån en lunge-position kommer du in i en låg krigarposition och vrider över åt sidan. Jobbar på att släppa upp vänsterfotens tår upp mot taket.
Se till att fötterna är placerade på ett sånt sätt så att din högra häl kan stanna ner i golvet. Så är det så att du gör den här positionen och du befinner dig här med hälen uppe, prova att bredda steget, prova att flytta tårna längre ut åt sidan. Och i början så kanske din låga krigare ser ut någonting så här. Du letar efter en känsla där du verkligen öppnar upp i ljumskarna, insida lår. Så lågt ner som möjligt, och så lågt ner kanske inte är så lågt de första gångerna du gör det, men du strävar efter att vara så lågt ner som möjligt, så bryter du sida till sida. Pausar sen åt andra hållet, alltså åt vänster. De första gångerna du gör den här sekvensen kommer du med all säkerhet behöva att luta dig lite grann framåt med händerna i golvet. Men över tid jobba in händerna och jobba något mer upprätt. Byter över till höger, vinkla fram, placera händerna på varsin sida av höger fot. Tre ben tunt, höger ben uppåt bakåt. Öppna i höften. Och dra höger häl mot höger sätesalva. Antingen stanna kvar där de första gångerna du jobbar i det här läget. Efterhand, när du känner dig mer trygg, kan du landa högerfotens tår i golvet bakom dig. Och vi ska inte hela vägen runt, utan du stannar där du har hela sidan, hela vänstersidan pekar ner mot mattan. Pressa ner vänsterhanden rejält. Sträck din högra arm framåt. Så här letar du efter en öppenhet i sidokroppen. Både på höger sida men även på vänster sida av kroppen. Se till att vänster skulderblad är neddraget mot höften. Titta ner i golvet. Ta dig tillbaks mot en trebentund. Planka. Smal armhävning ner. Sätt i knäna om det behövs. Kobra. Andas in. Expandera. Öppna framsidan. Andas ut. Och sänk dig tillbaks ner. Armarna längs med kroppen. Handflatan ner i golvet. Andas in. Lyft över kroppen. Och känns det helt fantastiskt. Lyft även benen. Nacken är lång. Och verkligen sträcker ifrån toppen av huvudet. Och ner till dina 10 tår. Och utandning. Sänk ner. Händerna in under. Uppåt bakåt. Och in i hunden. Lyfter vänster ben uppåt bakåt, tre ben tunt, lång inandning och på utandningen kliv fram, ljudlöst. Hela vägen fram, sitter i det bakre knät, jobbar några gånger dynamiskt. För att känna efter vad det är som pågår just idag. Baksida lår och framsida höft. Stanna sen kvar längst fram, cirkla armarna, öppna upp. Håll kvar, hitta dina armbågar. Lyfter ur höften så du lyfter revbenen upp och ur. Armbågen jobbar framåt och uppåt. Släpper greppet och går ifrån låg lunge till låg krigare. Dynamiskt byte. Låg ner som din kropp tillåter. Pausa på höger sida.
kom tillbaks fram över vänster fot, händerna på varsin sida av vänster foten, trebent hund. Öppna i höften. Och böjer i knät. Antingen välj att stanna kvar där eller kom runt och stanna halvvägs runt. Höger sida av midja ner mot golvet. Vänster arm sträcker upp och över. Sidostretch, så verkligen strävar efter att göra båda sidorna av midjan långa här. Superaktiv i högerhanden att trycka ifrån. Och istället för att låta höger axeln att landa uppe vid örat, dra axeln och skulderbladet ner. Titta ner i golvet. Kom tillbaks till en trebentshund. Planka. Smal armövning. Kobra. Halvvägs ner, behåll axlarna lyfta, armarna längs med kroppen. Andas in. Förläng. Känns det bra? Kan du lyfta benen också? Sträcker och förlänger. Stärker hela baksidan. Händerna under axlarna. Lyfter dig uppåt bakåt, tillbaks in i hunden. Runda nummer 2 bygger på lite grann. Lyfter på inandning, trebenshund. Lyfter fram högerfoten mellan händerna och landar vänster knä i golvet. Så på alla de här övningarna du sätter i knät, skulle det vara så att det gör ont i knät för att mattan är för tunn, vik mattan dubbel eller lägg någonting extra under det knät. Och för den här nästa positionen så kan man antingen använda ett bälte. Och har man inte det så använder man en handduk. Eller ett klädesplagg, det man har till hands. För att göra armarna lite längre. Så det vi kommer göra är öppna i framsidan höft. Vänster arm kommer komma upp mot taket. Och vänster hand kommer ner mellan skulderbladen, som det känns som att som du gör när du behöver liksom klia dig mellan skulderbladen. Om du vill så kan du ta med höger hand och bara hjälpa dig själv lite djupare in. Och är det så att du använder bälte, då ska bältet vara placerat i vänster hand. Höger arm kommer rakt ut till sidan och vinkla tummen ner. Och sen, med tummen nervinklad, kom in, ta tag i bältet eller handduken. Så har du bältet så ser det ut på det här viset. Och det är bra om det är så att du verkligen har någonting där att jobba med. För är det så att du precis får tag i dina fingrar, då är det väldigt ofta så att den övre armen pressar huvudet framåt. Det är inte alls speciellt skönt eller bra. Det finns liksom ingenstans att ta vägen i positionen. Så är det så att du får tag i dina fingrar, så ska det finnas tillräckligt mycket utrymme kvar för att kunna röra nacken fritt. Koarmar kallar vi det här. Så vänster armbåge strävar upp. Och höger axel strävar efter att öppnas. Alltså du rullar skulderbladet, höger skulderblad ner. Och öppnar framsidan av din högra axel. Med inandningen så växer du, blir lite längre. Och med utandningen möjligtvis också att du skjuter höften något mer framåt. Släpper sen greppet mjukt. Och ifrån en låga lunge tar dig till lågkrigare. Den här gången bara dynamiskt. Händerna på varsin sida av höger fot, trebentshund. Öppna i höften, böjer i knät. Landa tårna i golvet. Och istället för sidostretch nu, mer utav ett lyft genom höften, genom bröstkorgen. Höger handen får gärna vara kvar på bröstbenet tills du har hittat riktningen. Höger armen rakt upp mot taket. Sök höger arm upp. Lyft höften lite till. Antingen stanna kvar här eller jobba över.
tittar ner i golvet, kom tillbaks till en trebent hund, kom fram till en planka, smal armhävning ner. På din nästa inandning gör en kobra. Och på nästa utandning sänk dig ner. Knäpper händerna bakom. Tre dynamiska gräshoppor. Så pressa händerna in på inandning. Väx och förläng. På utandning sänk tillbaks ner. Händerna in under axlarna. Uppåt bakåt och in i hunden. Lyfter vänster ben uppåt bakåt, trebent hund. Lyfter fram vänster fot mellan händerna och landar höger knä i mattan. Och var det så att du behövde ett bälte på första sidan, så är sannolikheten stor att du behöver ett bälte även på andra sidan. Den här gången placerar du bältet i höger hand. Du kan hjälpa till med vänsterhanden att föra armen lite djupare ner. Och sen är det vänster arm utåt sidan med tummen ner och kommer runt och ta tag. Bara kontrollera gärna att det finns lite utrymme mellan den övre armen och huvudet. På inandning sträck och förläng upp. Och på utandning skjuter höften framåt. Så inandningen skapar mer längd längs med sidokroppen. Och utandningen låt dig gå djupare in i höftöppningen på höger sida. Höger armbåge strävar uppåt och vänster skulderblad drar ner för att verkligen öppna framsidan av vänster axel. Släpper greppet. Går du från låg lunge till låg krigare. Dynamiskt. Så lågt ner som möjligt. Vänder över mot vänster fot. Händerna på varsin sida. Trebentull. Öppnar i höften. Och drar vänster häl mot vänster sätshalva. Så antingen stanna kvar där. Eller följ med runt andra gången. Vänster hand på bröstkorgen. Lyfter vänster armbåge upp mot taket. Antingen stanna där. Eller sträck armen rakt upp. Eventuellt framåt. Titta ner i golvet. Kom tillbaks till en trebentshund. Landa ner. Planka. På utandning dra dig ner mot golvet. Andas in till en kobra. Och andas ut. Kom halvvägs ner. Knäpper händerna. Sista gången vi gör dynamisk gräshoppa. Andas in. Lyft och pressa handflatorna in mot varandra. Andas ut. Sänk ner. Två gånger till. Inandning förlänger och lyfter. Och utandning kom tillbaks ner. Händerna under axlarna. Tårna i golvet. Uppåt bakåt och in i hunden. Lyfter höger ben på nästa inandning. Uppåt bakåt. Trebentun. Jobba benen isär. Lyft fram höger foten mellan händerna och sätt i det bakre knät. Så vi jobbade i inledningsdelen dynamiskt. Skillnaden som vi gör nu är att när du har skjutit fram och dragit bak så flyttar du höger hälen någon centimeter längre fram. Så du skjuter fram på inandning, du drar bak på utandning. Och i det mellanrummet mellan, flytta hälen lite längre fram. Så lite beroende på då rörligheten i baksida lår
och framsida höft kommer du nå ett läge där du känner okej, det här är mitt max idag. Då håller du kvar där och fortsätter andas, jobba mer statiskt. Så över tid kommer du bli mer öppen både längs med baksida lår och framsida höft. Så ni ser att det här är ett jobb mot spagat. Så det, men det behöver absolut inte vara här, utan du stannar ju i det läget där du känner att du får mesta möjliga ut av öppningen. Ibland är det så att man vill flytta det främre benet mer fram. Ibland känner man att man får ut mer av det genom att flytta tillbaka knät längre bak. Lyfter uppåt bakåt. Och öppnar upp. Så du märker det att det är många trebenta hundar i den här sekvensen. Precis det här läget som du befinner dig i när du är på skidorna. Lyfter högerfoten fram mot duvanben. Drar vänster knä, fot bakåt. Börjar sitta något mer upprätt. Känner du av det här väldigt mycket i ländryggen och kanske till och med sitter väldigt högt upp med höften. Bulla upp med antingen block eller en hoprullad handduk eller filt under höften så att du kan sitta mer jämnt. Och också skopa svanskotan ner in under dig. Och från sittandes upprätt, promenera framåt. Och kanske neråt. Promenera händerna tillbaks in under axlarna. Och lyfter dig uppåt bakåt. Sträcker och förlänger. Landa tillbaks ner. Lyfter vänster ben på nästa inandning uppåt bakåt. Trebenshund. Och hela vägen fram med foten mellan händerna. Skjuter fram höften. Drar bak höften. Flytta vänster häl lite längre fram. Fortsätt med den sekvensen tills dess att du känner att du har nått ditt max. Och när jag säger max, så är det så här med den här typen av djupa stretchar att man verkligen måste vara mindful. Att inte låta egot ta över, att det ska gå och försöka brotta sig ner djupare ner. Utan jobba med andetaget och lär dig att känna in att det känns är helt okej. Men att det är någon som helst smärta, framförallt här, är inte okej. Då backar du tillbaks. Stor sannolikhet har du tagit det lite för långt. Så när du har nått ditt maxläge för dagen så ska du kunna andas där djupt och jämnt. Smidig, som en balettdansös. Händerna i mattan och lyfter dig uppåt, bakåt och in i en trebenshund. Hela tiden parallella höfter och lyfter vänster foten fram för duvan ben. Kom ihåg att det är jättebra att använda block, filt eller något annat hjälpmedel om det är så att höfterna hänger i luften. Jobba den bakre foten och bakre knät lite längre bak. Dra svanskotan ner, naven in, jobba revbenen upp. Och ifrån den upprätta positionen börja jobba dig framåt. Möjligtvis neråt. Thank you.
promenerar händerna in. Lyfter uppåt bakåt. Tre benshåll. Landa fötterna ner i en vanlig hund. Pressa ifrån. Och det sista vi gör i hunden här, det är att du låter bröstkorgen komma igenom något djupare och tänker dig att toppen av huvudet strävar ner mot mattan. Det ska kännas något mer intensivt över axlarna, skulderbladen. Tänk dig att du är aktiv i att verkligen krama om, pressa som att armbågarna pressar neråt och in mot varandra. Så att du inte är helt passiv och bara hänger i lederna, utan du kramar om som en gigantisk boll mellan armarna. Samtidigt som toppen av huvudet strävar ner. Kom tillbaks upp och ur, titta fram, kliver fram. Sitter ner. Placera fotsulorna ihop. Något längre fram än vad du kanske är van vid. Så en traditionell yogaposition, då sitter man med hälarna vanligtvis lite närmare kroppen. Men jag vill att du kommer något längre ifrån. Öppnar upp fötterna. Ner med axlarna. Sträcker upp genom ryggen. Och sen fäller framåt. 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 Jobba framåt med bröstbenet. När du inte kommer längre fram, då först släpper du nacken. Och siktar med pannan, toppen av huvudet mot stortårna. Kommer upp på en inandning. Och landar sittande på en utandning. Öppnar upp benen utåt sidan. Och väldigt ofta så behöver man sätta i fingertopparna bakom kroppen istället för framför kroppen för att kunna lyfta upp och ur och jobba fotsulorna åt två håll. Vänster fotsula åt vänster, höger fotsula åt höger, sträcker upp. Och det kan vara så att du känner att du har tillräckligt mycket stretch i det här läget, baksida lår och även insida lår. I så fall stannar du kvar där, annars behåll längden genom ryggraden och börjar fälla framåt. Kan du behålla ryggen, kan du sätta i händerna framför dig och möjligtvis börja promenera framåt. Oavsett var du befinner dig, börja promenera händerna in. Placera sedan händerna på utsidan av låren för att böja knäna och hjälpa benen ihop efter en så pass djup position. Böjer i vänster knä, sträcker fram höger ben framåt. Två alternativ, antingen krama om och rotera. Något djupare rotation, sträck höger armen upp och landa armbågen på utsidan av knät. Sträcker upp och förlänger på inandning och roterar på utandning. Andas in, sträck upp. Andas ut, blicken fram. Kommer ut. Byter sida, inandning, sträck och förläng. Antingen kramar om eller placerar vänster armbåge till utsidan av höger knä. Våga ta spjärn med armbågen mot benet om du har valt den här variationen. Våga också krama knät närmare om du har valt det här alternativet. Andas in, sträck upp och förläng. Andas ut, blicken fram. Landa i valfri sittande position.
händerna på låren eller på knäna. Bara slut ögonen och blunda. Ta några stycken extra djupa fylliga andetag. Och ge dig själv möjligheten att känna vad det kan vara för annan känsla i kroppen nu än för en halvtimme sedan. Placera händerna med handflatorna mot varandra, tummarna framför hjärtat. Andas in. Andas ut. Buga pannan mot fingertopparna.